Hebreerbrevet, första kapitlet. Sedan Gud fordo många gånger och på många vis talat till fäderna genom sina profeter, har han nu i dessa yttersta dagar talat till oss genom sin son, vilken han insatt till arvinge av allt och genom vilken han skapat världen. Han är Guds härlighets återsken och hans väsens avbild, och han bär allting med sitt mäktiga ord. Sen han nu fullbordat reningen från synderna har han satt sig på majestätets högra sida i höjden. Hans storhet övergår änglarnas lika mycket som det namn han fått är för mer än deras. Till vilken bland änglarna har Gud någonsin sagt: du är min son, jag har idag fött dig? Eller vidare: jag ska vara hans fader och han ska vara min son. Men när han låter den förstfödde träda fram inför världen, säger han: honom ska alla Guds änglar tillbedja. Om änglarna, säger han, sina änglar gör han till vindar och sina tjänare till eldslågor. Men till sonen säger han: din tron, o Gud, består i evigheters evighet, och rättvisans spira är din konungaspira. Du har älskat orättfärdighet och hatat orätt. Därför, o Gud, har din Gud smort dig med glädjens olja långt mer än dina fränder. Och i begynnelsen, Herren, lade du jordens grund, och himlarna är dina händers verk. Det kommer att förgås, men du förblir. Alla kommer de att nötas ut som en klädnad. Som en mantel kommer du att rulla dem samman, och som kläder skall de bytas ut. Men du förblir densamme, och dina ord har ingen ände. Till vilken ängel har han någonsin sagt: sätt dig på min högra sida till dess jag lagt dina fiender under dina fötter? Är de inte allesammans andar i Guds tjänst, som sänds ut för att hjälpa dem som får frälsningen till arvedel? Andra kapitlet. Så mycket mer bör vi därför ge akt på det vi fått höra, så att vi inte glider bort med strömmen. Redan det ord som talades av änglar stod ju oryggligt fast, och varje överträdelse och olydnad fick sitt förtjänta straff. Hur skall vi då komma undan om vi inte frågar efter en frälsning som är så mycket större? Den blev ju först förkunnad av Herren och sen bekräftad för oss av dem som hör honom. Och Gud själv bestyrkte den ytterligare genom tecken och under och alla slags kraftgärningar, och genom att dela ut helig ande, allt efter sin vilja. Det är nämligen inte änglar som han satt att råda över den värld som skall komma, den som vi talar om. Den saken framgår klart av ett ställe där någon säger: vad är en människa att du kommer ihåg henne, eller en människoson att du vårdar dig om honom? En liten tid lät du honom vara ringare än änglarna, sen krönte du honom med härlighet och ära. Allt lade du under hans fötter. Alltså lade han allting under honom, och ingenting blev undantaget. Ännu ser vi dock inte att allt är honom underlagt, men vi ser att han som för en liten tid fick vara ringare än änglarna, han, Jesus, har genom att lida döden blivit krönt med härlighet och ära, för att det genom Guds nåd skulle komma alla till godo att han smakade döden. När Gud ville föra många av sina söner till härlighet, handlade han som det anstår dem, för vilken och genom vilken allt är till. Han fullkomnade genom lidanden den hövding som skulle föra dem till frälsning. Han som helgar och det som blir helgade har ju alla samma fader. Därför blygs han inte att kalla dem bröder. Han säger: jag ska förkunna ditt namn för mina bröder. Mitt i församlingen ska jag lovsjunga dig. Och åter säger han: jag vill bygga min förtröstan på honom. Och fortsätter: se, här är jag och barnen som Gud har givit mig.
Eftersom nu barnen blivit varelser av kött och blod, fick också han bli det på liknande sätt, för att han genom sin död skulle tillintetgöra den som härskade med dödens hjälp, alltså djävulen, och befria dem som av fruktan för döden hela livet igenom hade hållits i träldom. Det är ju inte änglar han tar sig an, utan vad han tar sig an är Abrahams säd. Därför måste han i allt bli lik sina bröder för att kunna bli en barmhärtig och trofast överste präst i Guds tjänst. En som kunde försona folkets synder. Just genom att han själv lidit och blivit frestad kan han hjälpa dem som frestas. Tredje kapitlet. Därför mina bröder, ni heliga som fått del av den himmelska kallelsen, håll blicken fäst på Jesus, vår apostel och överste präst, som vi bekänner oss till. Han var trogen mot den som gett honom uppdraget, alldeles som Moses var trogen i hela Guds hus. Men han är långt mer värd att äras än Moses. Lika mycket som en byggmästare skall hedras framför huset som han byggt. Varje hus måste ju ha byggts av någon, men Gud är den som har byggt allt. När Moses var trogen i hela hans hus var han det som tjänare och som vittne om något som skulle förkunnas i framtiden. Men Kristus var trogen som son och styresman över Guds hus. Och det är vi som är hans hus, så framt vi ända till slutet oryggligt håller fast vid vår frimodighet och vårt segervisa hopp. Därför, så som den helige ande säger, idag, om ni får höra hans röst, så förhärda inte era hjärtan, som när era fäder reste sig mot mig, den dag de ville pröva mig i öknen. De frestade mig och satte mig på prov, fast de fått se mina gärningar i 40 år. Därför blev mig det släktet förhatligt, och jag sa, alltid far de vilse i hjärtat, men de vill inte veta av mina vägar. Så svor jag då i min vrede, aldrig skall det komma in i min vila. Se till, mina bröder, att inte någon av er bär på ett ont otroshjärta så att han avfaller från den levande guden, utan uppmuntra varandra alla dagar så länge det heter idag, så att ingen av er blir förhärdad genom syndens makt att bedra. Vi har ju fått del i Kristus, om vi bara in till slutet orubbligt håller fast vid det som blev verkligt för oss redan i början. När det heter, idag om ni får höra hans röst, så förhärda inte era hjärtan som när det reste sig mot mig. Vilka var det då som reste sig mot honom fast de fått höra honom? Var det inte alla de som drog ut ur Egypten under Moses? Vilka var de som blev honom förhatliga under de 40 åren? Var det inte de som syndade och föll döda ner i öknen? Vilka gällde den eden att de inte skulle komma in i hans vila, om inte dem som vägrade att lyda? Vi ser alltså att det var för otros skull som de inte kunde komma in. Fjärde kapitlet. Låt oss alltså vara på vår vakt, så att ingen av er visar sig ha blivit efter, fast löftet att få komma in i hans vila alltjämt står kvar. Vi har ju fått höra det glada budskapet, alldeles som det. Men för dem blev ordet som förkunnades till ingen nytta, eftersom det inte genom tron togs upp i deras hjärtan. Det är nämligen vi som tror som får komma in i den vila om vilket det står. Så svor jag då i min vrede, aldrig skall det komma in i min vila. Fastän Guds verk varit fullbordad ända sedan världens skapelse. Han säger ju på ett ställe om den sjunde dagen, och Gud vilade på den sjunde dagen från alla sina verk. Här däremot heter det, i min vila skall det aldrig komma in. Kvar står alltså löftet att några ska få komma in i den vilan, men det som först fick det glada budskapet kom inte in för sin olydnads skull.
Därför fastställer nu Gud på nytt en dag när han så långt efteråt genom David säger: idag, så som vi redan hört. Idag, om ni får höra hans röst, så förhärda inte era hjärtan. Om Josua verkligen hade fört dem in i vilan, skulle Gud inte efteråt ha talat om en annan dag. Alltså återstår en sabbatsvila för Guds folk. Det är den som har kommit in i hans vila. Han har funnit vila från sina verk, lika som Gud ifrån sina. Låt oss alltså sträva efter att komma in i den vilan, så att ingen följer deras exempel och kommer på fall genom sin olydnad. Ty Guds ord är levande och kraftfullt och skarpare än något tveeggat svärd. Det tränger så djupt att det skiljer på själ och ande, på märg och ben. Det är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Inget skapat är dolt för honom, utan allt ligger naket och uppenbart för hans ögon, och inför honom måste vi göra räkenskap. Eftersom vi nu har en stor överste präst som farit upp genom himlarna, Jesus, Guds son, så låt oss hålla fast vid bekännelsen. Vi har ju inte en överste präst som inte kan ha medlidande med våra svagheter, utan en som varit frestad i allt på samma sätt som vi, fast utan synd. Låt oss alltså frimodigt gå fram till nådens tron för att ta emot barmhärtighet och finna nåd till hjälp i rätt tid. Femte kapitlet. Om en människa blir överste präst, är det ju alltid för människors skull som han får uppdraget att göra tjänst inför Gud. Han ska bära fram gåvor och offer för synder, och han kan ha överseende med dem som felar och med det vilseförda, eftersom han själv har sina svagheter och för deras skull måste bära fram offer, inte bara för folkets synder utan också för sina egna. Ingen tar sig själv denna ära, utan man måste bli kallad av Gud, så som också Aaron blev. Inte heller Kristus tog sig själv äran att bli överste präst, utan han fick den av honom som sade: du är min son, jag har idag fött dig. Eller på ett annat ställe: du är präst till evig tid på Melkisedeks vis. Under sitt liv på jorden fick också han under höga rop och tårar komma med bön och åkallan till den som kunde rädda honom undan döden, och han blev bönhörd därför att han böjde sig under Guds vilja. Så lärde han sig, fastän han var son, lydnad genom sitt lidande, och när han fullkomnats blev han upphovet till evig frälsning för alla som lydde honom, och Gud hälsade honom som överste präst på Melkisedeks vis. Om den saken har vi mycket att säga som är svårt att förklara, när ni nu blivit så tröga att lyssna. Efter så lång tid borde ni själva duga till lärare, men istället behöver ni någon som på nytt undervisar er i de första grunderna av Guds ord. Det har gått så långt med er att ni måste få mjölk, inte fast föda. Men den som lever av mjölk kan inte förstå talet om rättfärdighet. Han är som ett spädbarn. Men den fasta födan passar för de fullvuxna, som genom lång övning fått sina sinnen skärpta så att de kan skilja på gott och ont. Sjätte kapitlet. Låt oss alltså inte stanna vid det första man lär sig om Kristus, utan sträva vidare mot den fullmogna kunskapen. Låt oss inte om igen syssla med det som hör till grundläggningen, omvändelse från döda gärningar, tro på Gud, undervisning om dop, handpåläggning, det dödas uppståndelse och den eviga domen. Vi tänker gå vidare, om nu Gud tillåter. Det finns nämligen en sak som är omöjlig. Människor som en gång tagit emot ljuset, som smakat den himmelska gåvan och fått del av den heliga ande, som smakat det goda ordet från Gud och den kommande världens krafter, men som ändå avfaller, dem går det inte att föra till ny omvändelse.
med berått mod korsfäster om Guds son på nytt och utlämnar honom till att bespottas. En mark som suger åt sig regnet var gång det faller på den och som bär god gröda till gagn för dem som brukar den, den får välsignelse från Gud. Men den som bär törne och tistel, den är värdelös. Förbannelsen hänger över den och slutet blir att den bränns av. Men vad er beträffar, ni älskade, är vi övertygade att det står bättre till med er och er frälsning, även om vi talar som vi gör. Gud är ju inte orättvis. Han har inte glömt vad ni har uträttat och vilken kärlek ni har visat hans namn när ni tjänade och alltjämt tjänar hans heliga. Nu önskar vi att en var av er ska visa samma iver att bevara ett orubbligt hopp ända till slutet, så att ni inte blir tröga och loja, utan försöker likna dem som genom tro och tålamod får se löftena gå i uppfyllelse. När Gud gav sitt löfte åt Abraham svor han en ed vid sig själv. Något högre fanns ju inte att svärja vid, och sade: jag skall rikligen välsigna dig och göra dig till ett stort folk. Tålmodig som han var, fick han också vad Gud hade lovat. Människor avlägger ju ed vid det som är större än de själva, och eden gör slut på alla invändningar och är en borgen för sanningen. Gud band sig med en ed därför att han ville göra det ofrånkomligt klart för dem som fick löftet att hans vilja var orygglig. Vi fick två orygliga utfästelser i vilka Gud omöjligen kunde ljuga. Så gav han oss som söker hans skydd en kraftig maning att hålla fast i hoppet som han ger oss. Det hoppet äger vi som ett själens ankare som är fast och säkert och når innanför förlåten dit Jesus gick in och öppnade vägen för oss, och så blev en överste präst på Melkisedeks vis till evig tid. 7 kapitlet. Det var denne Melkisedek, konung i Salem och präst åt Gud den högste, som gick Abraham till mötes när denne vände åter från sin seger över konungarna. Han välsignade Abraham och denne gav honom tionde av allt. Hans namn betyder först och främst rättfärdighetens konung, men också Salems konung, det vill säga fridens konung. Han är utan far, utan mor, utan stamträd. Hans dagar har ingen början, hans liv inget slut. Han liknar Guds son, det är han som förblir en präst för alla tider. Se nu hur stor han är. Själva Abraham, patriarken, gav honom tionde av sitt bästa byte. Det av Levis söner som blir präster får enligt lagens bud ta tionde av folket, alltså av sina bröder, som också det härstammar direkt från Abraham. Men Melkisedek, som inte var av Levis släkt, tog tionde av Abraham och välsignade honom, fast det var Abraham som fått Guds löften. Ingen bestrider att det är den ringare som blir välsignad av den som är för mer. Hos oss är det dödliga människor som tar emot tionde. Där var det en man om vilken skriften säger att han förblir levande. Man kan rent av säga att Levi, han som får tionde, själv fick ge tionde genom Abraham. Han fanns ju redan ofödd i sin förfaders kropp när Melkisedek mötte denne. Hade det levitiska prästadömet verkligen kunnat skänka fullkomning, varför skulle det då sägas att en annan präst skulle träda fram på Melkisedeks vis? Varför inte på Arons vis? På det levitiska prästadömet var ju hela Israels lagstiftning byggd. Ändras prästadömet så måste nödvändigtvis också lagen ändras. Den som åsyftas här tillhörde ju en annan stam, och från den stammen har ingen kommit som fått göra tjänst vid altaret. Som alla vet är vår Herre kommen ur Juda
Och om präster ur den stammen har Mose aldrig sagt något. Ännu mycket tydligare blir det när här träder fram en annan präst än sådan som Melkisedek, som inte blev utsedd genom en lag om kroppslig härstamning utan genom den kraft som skänker oförgängligt liv. Han får ju det vittnesbördet: du är en präst till evig tid på Melkisedeks vis. Så sätts alltså en tidigare bestämmelse ur kraft, därför att den var verkningslös och till ingen nytta. Lagen kunde nämligen inte åstadkomma något fullkomligt. Istället kommer något bättre, ett hopp genom vilket vi får nalkas Gud. Detta bekräftades med ed. De andra blev präster utan någon ed, men han blev präst genom en ed som syftar på honom. Herren har svurit och skall inte ångra sig: du är präst till evig tid. Så mycket bättre är också det förbund som Jesus gått i borgen för. De andra prästerna fick bli ständigt fler, därför att döden hindrar dem att förbli i tjänst. Men han förblir till evig tid, och han har ett prästämbete som är oföränderligt. Så kan han helt och fullt frälsa dem som nalkas Gud genom honom, eftersom han alltid lever och kan träda in som deras förebedjare. En sådan överste präst var det vi behövde. Helig, oskyldig, obefläckad, skild från syndarna, upphöjd över alla himlar. En som inte likt andra överste präster var dag måste bära fram offer, först för sina egna synder och sedan för folkets. Det gjorde han en gång för alla när han offrade sig själv. Lagen insätter som överste präster människor som är behäftade med svaghet. Men genom en ed som kom efter lagen insätter Gud sin son som har nått fullkomlighet till evig tid. 8 kapitlet. Detta är huvudpunkten i det jag talar om. Vi har en överste präst som sitter på högra sidan om majestätets tron i himlen och som gör prästerlig tjänst i helgedomen. I det sanna uppenbarelsetältet, det som är rest av Gud och inte av någon människa. Den som blir överste präst tillsätts ju för att bära fram gåvor och offer. Därför måste också Kristus ha något att bära fram. Vore han nu på jorden skulle han inte ens vara präst, eftersom det redan finns det som bär fram offergåvorna enligt lagens bud. Men helgedomen där det tjänar är bara en avbild och en skugga av den som finns i himlen. Det visar den befallning som Moses fick när han skulle bygga uppenbarelsetältet. Gud sade: se till att du gör allt efter den mönsterbild som du fick se på berget. Kristus däremot har fått ett prästämbete som står långt högre, liksom han är medlare för ett vida bättre förbund, stadfäst genom bättre löften. Hade det inte funnits något att klandra hos det förra förbundet, så hade Gud inte behövt bereda plats för ett nytt. Men nu klandrar han dem och säger: se, dagar ska komma, säger Herren, då jag ska sluta ett nytt förbund med Israels hus och Judahus. Inte ett sådant förbund som jag slöt med deras fäder den gången jag tog dem vid handen och förde dem ut ur Egyptens land. Ty vid mitt förbund höll de inte fast, och jag lät dem vara, säger Herren. Detta är det förbund jag ska sluta med Israels hus i kommande dagar, säger Herren. Jag ska lägga mina lagar i deras sinnen och skriva dem på deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och det ska vara mitt folk. Ingen ska längre behöva undervisa sin landsman och ingen sin broder och säga: lär känna Herren. Alla ska de känna mig, från den minste till den störste bland dem. Ty jag ska ha förbarmande med deras missgärningar och aldrig mer minnas deras synder. Genom att tala om ett nytt förbund visar Gud att det förra är föråldrat, men det som blir gammalt och överårigt, det är snart färdigt att försvinna. 9 kapitlet.
Nu hade också det gamla förbundet sina stadgar för gudstjänsten och sin jordiska helgedom. I uppenbarelsetältet inreddes ett främre rum för ljusstaken och bordet med skådebröden. Det är det som kallas det heliga. Bakom ytterligare ett förhänge fanns ett rum som kallades det allra heligaste. Dit hörde det gyllene rökelsealtaret och förbundsarken som var helt överdragen med guld. I den förvarades en gyllene kruka med manna och Arons stav som grönskat och förbundets tavlor. Ovanpå den stod härlighetens keruber som bredde sina vingar över platsen för försoningen. Men om det hinner vi nu inte tala närmare. Så blev alltså det hela ordnat. I det yttre tältet går prästerna ut och in medan de fullgör sin tjänst. Men i det inre går bara överste prästen in en enda gång om året. Och då alltid med blod som han offrar för sig själv och för folkets ouppsåtliga synder. Därmed visar den heliga ande att vägen in i helgedomen inte ligger öppen för oss så länge det första tältet alltjämt äger bestånd. Detta är en bild som har sin tillämpning på den tid som nu är. Här kommer människor med gåvor och offer som aldrig kan fullkomna den offrande på det vis som samvetet kräver. Det är ju bara fråga om yttre föreskrifter, alldeles som stadgarna om mat och dryck och olika slags reningar. Föreskrifter som skulle gälla tills tiden var inne för en bättre ordning. Men Kristus har kommit som överste präst för det goda vi nu äger. Han har gått in i det allra heligaste genom den större och fullkomligare helgedom som inte är gjord av människohand, det vill säga inte tillhör denna skapade värld. Där gick han in, inte med blodet av bockar och kalvar, utan med sitt eget blod, en gång för alla, och vann en evig förlossning. Redan blodet av bockar och tjurar kan helga med utvärtes renhet, liksom askan av en kviga när den stängs på dem som blivit orenade. Hur mycket mer skall då inte Kristi blod kunna rena våra samveten från döda gärningar så att vi kan tjäna den levande guden då han nu framburit sig själv genom evig ande som ett felfritt offer åt Gud. Därför är det ett nytt förbund och ett nytt testamente som Kristus förmedlar. Han har dött till förlossning från synderna under det gamla förbundet. För att det kallade skulle få det eviga arv som var utlovat. Där det fanns ett testamente måste det ju styrkas att den som upprättat det är död. Ett testamente gäller bara efter döden. Det är utan kraft så länge upphovsmannen lever. Därför kunde inte heller det gamla förbundet få gällande kraft utan att blod blev utgjutet. När lagens alla bud blivit upplästa av Moses inför allt folket tog han blod av kalvar och bockar tillsammans med vatten och schalakans röd ull och isop och stänkte det på själva boken och allt folket och sade: detta blod beseglar det förbund som Gud föreskrivit för er. På samma sätt stänkte han blod på tältet och alla de föremål som hörde till gudstjänsten. Enligt lagen måste nästan allting renas med blod och utan att blod utgjuts finns ingen förlåtelse. Alltså måste avbilderna av de himmelska föremålen renas med sådana medel. Men själva de himmelska urbilderna krävde bättre offer än så. Kristus gick ju inte in i en helgedom som var gjord av människohand och bara en avbild av det verkliga, utan han gick in i själva himmelen för att nu träda fram inför Guds ansikte för vår skull. Han gjorde det inte för att åter och åter offra sig själv, så som överste prästen varje år går in i det allra heligaste med blod som inte är hans eget. I så fall hade ju Kristus varit tvungen att förnya sitt lidande många gånger
ända sedan världens skapelse. Men nu i tidens fullbordan har han en gång för alla trätt fram för att genom offret av sig själv ta bort syndaskulden. Och liksom det är människans lott att en gång dö och sedan dömas, så har Kristus en enda gång blivit offrad för att utplåna många synder, och sedan ska han för andra gången uppenbaras, inte för att utplåna synder, utan till frälsning för dem som väntar honom. 10 kapitlet. Av det goda ting som skulle komma finns det en skugga i lagen, men inte tingen själva i deras verkliga gestalt. Därför kan lagen aldrig genom det offer som man varje år bär fram på samma vis skänka dem som träder fram inför Gud en fullkomning som består. Annars skulle man ju ha slutat att offra. Det som höll gudstjänst behöver ju inte ha dåligt samvete för sina synders skull om det en gång för alla blivit renade. Men offren kommer varje år på nytt med en påminnelse om synderna, eftersom det är omöjligt att blodet av tjurar och bockar skulle kunna utplåna synder. Därför säger Kristus när han träder in i världen: offer och gåvor begärde du inte, men du gav mig en kropp. Brännoffer och syndoffer ville du inte ha. Då sade jag: se, här är jag. I bokrullen står skrivet om mig. Jag kommer för att göra din vilja, o Gud. Först säger han: offer och gåvor, brännoffer och syndoffer begärde du inte, och dem ville du inte ha, fast det bärs fram enligt lagen. Sedan säger han: se, jag har kommit för att göra din vilja. Han upphäver alltså det första och fastställer det andra. Genom denna vilja har vi blivit helgade, genom att Jesus Kristus en gång för alla har offrat sin kropp. Alla andra präster står dag efter dag i sin tjänst och bär ideligen fram samma offer, vilka ändå aldrig kan utplåna synderna. Men Kristus har framburit ett enda offer för synderna och för alltid satt sig på Guds högra sida, där han nu väntar på att hans fiender ska läggas under hans fötter. Genom ett enda offer har han för alltid fullkomnat dem som blir helgade. Om det vittnar också den helige ande för oss, efter att ha sagt: detta är det förbund jag ska sluta med dem i kommande dagar, säger Herren. Jag ska lägga mina lagar i deras hjärtan och skriva dem i deras sinnen, och deras synder och deras missgärningar ska jag aldrig mera minnas. Men där synderna är förlåtna, där behövs inte mera något offer för deras skull. Så kan vi då, bröder, frimodigt gå in i det allra heligaste genom Jesu blod. Han har öppnat en ny väg till livet åt oss, in genom förlåten, det är genom sin jordiska kropp. När vi har en så stor överstepräst över Guds hus, så låt oss gå fram med uppriktiga hjärtan i full trosvisshet, med hjärtat rentvått från samvetets anklagelser och kroppen tvagen i det vatten som renar. Låt oss orubbligt stå fast och bekänna vårt hopp. Trofast är han som har givit oss löftet. Låt oss ge akt på varandra för att sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Låt oss inte utbli från våra sammankomster så som somliga brukar, utan låt oss uppmuntra varandra så mycket mer som ni ser att dagen nalkas. Om vi nämligen syndar med vett och vilja, sen vi kommit till insikt om sanningen, så återstår inte längre något offer för våra synder, utan bara en förfärlig väntan på domen och en nitälskan vars glöd skall förtära Guds fiender. Den som enligt två eller tre vittnen har förkastat Mose lag blir utan förbarmande dödad. Hur mycket svårare straff tror ni då inte den har förtjänat som trampar Guds son under fötterna
och vanhelgar det förbundsblod som har helgat honom och smädar nådens ande. Vi vet vem som har sagt: min är hämnden, jag ska vedergälla det. Och vidare: Herren ska döma sitt folk. Det är fruktansvärt att falla i den levande Gudens händer. Tänk nu tillbaka på den första tiden då ljuset kom till er och ni fick utstå så mycket kamp och lidande, både genom att själva offentligen bli avhånade och plågade och genom att stå på deras sida som behandlades på det viset. Ni delade lidandet med dem som satt i fängelse, och när man plundrade er på era ägodelar lät ni det gladeligen ske, eftersom ni visste att ni ägde något bättre som inte kunde tas ifrån er. Kasta nu inte bort er frimodighet. Den har med sig rik lön. Ni behöver uthållighet för att göra Guds vilja och få vad han har lovat er. Till ännu en helt liten tid så kommer han som skall komma, och han skall inte dröja. Men min rättfärdige skall leva av tro. Skulle han dra sig undan så vänder sig mitt hjärta ifrån honom. Men vi hör inte till dem som drar sig undan och går i fördärvet. Vi hör till dem som tror och räddar sina själar. 11 kapitlet. Tron borgar för verkligheten av det vi hoppas. Den ger visshet om det vi inte ser. För sin tros skull fick det gamle Guds erkännande. I tron förstår vi att universum har skapats genom Guds ord och att det vi ser blivit till genom något som inte syns. I tro bar Abel fram ett bättre offer än Kain, och genom tron fick han det erkännandet att han var rättfärdig. Gud godkände ju hans gåvor, och genom tron talar han alltjämt fastän han blev dödad. För sin tros skull blev Henok upptagen så att han slapp att dö. Man såg honom inte mer eftersom Gud hade tagit honom bort från jorden. Innan han togs bort hade han fått det erkännandet att han funnit nåd hos Gud. Men utan tro är det omöjligt att finna nåd hos Gud. Den som vill komma till Gud måste ju tro att han finns och att han har något att skänka dem som söker honom. I tro byggde Noa en ark för att rädda de sina, varnad av en uppenbarelse om något som ingen ännu kunde se. Så blev han till en dom över världen, men fick själv till arvedel den rättfärdighet som kommer av tron. I tro lydde Abraham när han blev kallad och bröt upp till det land som skulle bli hans arvedel. Han drog bort utan att veta vart han skulle komma. I tro fick han bo i löftets land som en främling på utländsk mark. Han bodde i tält med Isak och Jakob, som också de fått del i samma löfte. Det han väntade på var ju staden med de fasta grundvalarna, den som har Gud till sin byggmästare och sitt upphov. Genom tron fick också Sara kraft att bli stammoder, så överårig hon var när hon litade på den som gett henne löftet. Därför blev också en enda man, som dessutom var så gott som död, upphov till en ett så talrik som himmelens stjärnor och sanden på havets strand som ingen kan räkna. I tron dog de alla utan att ha fått vad de hade löfte om. De såg det bara i fjärran och hälsade det och bekände att de var gäster och främlingar på jorden. Det som säger så visar att de söker ett hemland. Hade de tänkt på det land som de lämnat kunde de ha vänt tillbaka. Men nu stod deras längtan till något bättre, det himmelska hemmet. Därför blygs Gud inte för dem och försmår inte att kallas deras Gud. Han har ju ställt en stad i ordning åt dem. I tro bar Abraham fram Isak som ett offer när han sattes på prov. Sin enda son var han redo att offra. Han som fått löftena och till vilken Gud hade sagt:
genom Isak ska din släkt leva vidare. Han sade sig att Gud till och med är mäktig att uppväcka döda. Därför fick han honom också tillbaka, och i det ligger en förebild. I tro gav Isak sin välsignelse åt Jakob och Esau för kommande tider. I tro välsignade den döende Jakob Josefs båda söner och tillbad lutad mot änden på sin stav. I tro kunde Josef på sitt yttersta tala om Israels barns uttåg och ge befallning om hur man då skulle göra med hans ben. I tro hölls Moses efter födelsen under 3 månader dold av sina föräldrar, som såg att det var ett välskapat barn och inte lät sig skrämmas av konungens påbud. I tro vägrade Moses, sedan han blivit stor, att låta sig kallas faraos dotterson. Han ville hellre lida tillsammans med Guds folk än för en kort tid njuta av synden. Han räknade Kristi smälek som en större rikedom än Egyptens skatter, ty han såg för sina ögon den vedergällning som skulle komma. I tro lämnade han Egypten utan att frukta konungens vrede. Det var som om han såg den osynlige, och så höll han ut. I tro förordnade han om påsken och lät stryka blodet på dörrposterna för att ängeln som förgjorde allt förstfött skulle gå förbi. I tro tågade det genom Röda havet som på torra landet, men när egyptierna försökte gå samma väg dränktes det. Genom tron föll Jerikos murar sedan man tågat runt dem i 7 dagar. Genom tron undgick sjökan Rahab att dödas tillsammans med de otrogna, hon som tagit emot spejarna som vänner. Behöver jag säga mera? Tiden skulle inte räcka om jag berättade om Gideon, Barak, Simson, Jefta, David, Samuel och profeterna, och om allt det gjorde genom tro. Det störtade konungariken, det förde rätten till seger, det fick löften infriade, det täppte till gapet på lejon, det släckte flammande eld, det räddades undan svärdets ägg, deras svaghet byttes i kraft, det blev hjältar i krig, det drev främmande herrar på flykten, kvinnor fick tillbaka sina döda som uppstått, andra torterades till döds men avslog att bli fria för att vinna en bättre frihet genom uppståndelsen. Andra åter fick lida skamstraff och slita spö. De fick pröva på bojor och fängelse. De blev stenade, de sågades itu, de blev halshuggna. De vandrade omkring i fårskinn och gethudar. De led nöd, de blev förföljda och misshandlade. Dessa som var för goda för denna världen, de fick era hemlösa bland öknar och berg, bland hålor och jordkulor. Och ingen av dessa, som dock fått Guds erkännande för sin tro, fick se löftena uppfyllas. Gud hade något bättre i beredskap med tanke på oss. Det skulle inte nå fram till fullkomningen utan att vi var med. 12:e kapitlet. Så låt nu också oss, som har en sådan sky av vittnen omkring oss, lägga av allt som tynger, även den synd som har lättast att snärja oss, och hålla ut i det lopp som vi har framför oss. Låt oss ha blicken fäst på honom som är trons upphovsman och fullkomnare, Jesus, som istället för att ta den glädje som låg framför honom led korsets död utan att fråga efter vanäran, och som nu sitter på högra sidan om Guds tron. Tänk på honom som har uthärdat så mycket fiendskap från syndare, så att ni inte tröttnar och inte tappar modet. Ännu har ni inte stått emot ända till blods er kamp mot synden, och ni har glömt den förmaning som ni får därför att ni är söner. Min son, förakta inte Herrens tuktan och tappa inte modet när han går till rätta med dig. Till den Herren älskar, den tuktar han, och han agar varje son som han har kär. Att ni får lida det tjäna till er fostran. Gud behandlar er som söner.
Var finns den son som inte blir tuktad av sin far? Om ni inte får samma fostran som alla andra, är ni oäkta barn och inte söner. Om vi blev tuktade och ändå hade respekt för de fäder som skänkt oss våra kroppar, hur mycket mer bör vi då inte underordna oss andarnas fader så att vi får leva? Våra fäder tuktade oss ju bara under en kort tid så gott de förstod, men Gud gör det till vår sanna bästa för att vi ska få del i hans helighet. All tuktan kan för ögonblicket tyckas ge mera sorg än glädje, men efteråt bär den frukt i frid och rättfärdighet för dem som fostras genom den. Styrka alltså maktlösa händer och vacklande knän och jämna vägen framför era fötter så att den fot som haltar inte vrickas ur led utan blir frisk igen. Vinnlägg er om frid med alla och om helgelse. Utan helgelse får ingen se Herren. Se till att ingen förspiller Guds nåd och att ingen bitter rot skjuter upp och ställer till olycka så att många andra blir förgiftade av den. Låt ingen göra sig skyldig till otukt och gudlöshet som Esau. Han som sålde sin förstfödslorätt för ett enda mål mat. Ni vet ju också hur det gick. När han efteråt ville få ut den välsignelse han haft arvsrätt till blev han avvisad fast han bad om den under tårar. Han fann inte vägen till omvändelse. Ni har ju inte kommit till ett berg som man kan ta på. Ett berg med flammande eld, inte till mörker, inte till nattsvart töcken och storm och dån och basuner, inte till en röst som talade så att de som hörde den bad att slippa höra något mera, eftersom det som befalldes blev för mycket för dem. Om så bara ett djur rör vid berget skall det stenas. Så förskräckande var synen att Mose sade, jag själv har skräck. Nej, ni har kommit till Sions berg och den levande Gudens stad, det himmelska Jerusalem, till mångtusende änglar, en högtidsskara och en församling av förstfödda söner som har sina namn skrivna i himmelen, till en domare som är allas Gud, till andarna av de rättfärdiga som nått fullkomningen, till medlaren för ett nytt förbund, Jesus, och till ett renande blod som talar bättre än Abels. Se till att ni inte vill slippa höra när han talar. Om dessa inte kunde undkomma, de som ville slippa höra när han förkunnade sin vilja på jorden, så kan vi det ännu mycket mindre om vi vänder oss bort från honom som talar från himmelen. Hans röst kom den gången jorden att vackla. Nu har han givit ett löfte och sagt, en sista gång ska jag få inte bara jorden utan också himlen att vackla. Detta, en sista gång, visar att det ting som kan vackla skall förgås eftersom det är skapade för att det ska bli kvar som inte kan vackla. Låt oss alltså vara tacksamma att vi får del i ett rike som inte kan vackla och låt oss visa vår tacksamhet på det sätt Gud vill genom att tjäna honom med vördnad och fruktan, ty vår Gud är en förtärande eld. 13 kapitlet. Håll kärleken till bröderna levande. Glöm inte att visa gästfrihet. Genom den har somliga utan att veta det fått ta emot änglar i sitt hus. Tänk på dem som sitter i fängelse som om ni vore deras medfångar och på dem som blir pinade som om det gällde er egen kropp. Äktenskapet ska hållas i ära bland er alla och ingen äkta säng får kränkas. Ty otuktiga och äktenskapsbrytare kommer Gud att döma. Lev inte för pengarna, utan nöj er med vad ni har. Han själv har ju sagt, aldrig någonsin ska jag överge dig eller svika dig. Alltså kan vi frimodigt säga, Herren är min hjälpare. Jag ska aldrig frukta, vad kan en människa göra mig?
Glöm inte dem som har varit era ledare och talat Guds ord till er. Lägg märke till vad deras liv ledde fram till och kom ihåg deras tro. Jesus Kristus är densamme igår och idag och i all evighet. Låt er inte ryckas med av all sköns främmande läror. Det är gott att få styrka sitt hjärta med nåd och inte med offermåltider som aldrig har varit till gagn för dem som sysslat med sådant. Vi har ett eget altare från vilket de som tjänar i uppenbarelsetältet inte har rätt att äta något. När blodet av offerdjuren bärs fram av översteprästen som syndoffer i det allra heligaste, då bränns ju deras kroppar upp utanför lägret. Därför led också Jesus utanför stadsporten för att han med sitt eget blod skulle helga Guds folk. Låt oss alltså gå ut till honom utanför lägret och bära hans smälek. Här har vi inte någon stad som förblir, men vi sträcker oss mot den som skall komma. Låt oss alltså genom honom ständigt bära fram ett lovets offer till Gud. Jag menar, en frukt från läppar som prisar hans namn. Och glöm inte att göra gott och dela med er, till sådana offer har Gud behag till. Lyd era ledare och rätta er efter dem. De vakar ju över era själar, därför att de en gång ska avlägga räkenskap. Se till att de kan göra det med glädje och inte med suckan, till det vore inte lyckligt för er. Be för oss. Vi tror oss ha rent samvete och vi försöker i allting handla på rätt sätt. Jag ber er särskilt om förbön för att desto förr kunna komma tillbaka till er. Men fridens Gud, han som i kraft av ett evigt förbundsblod har fört den store heden för fåren, vår Herre Jesus, upp ifrån de döda, han må fullkomna er i allt gott så att ni kan göra hans vilja. Måtte han genom Jesus Kristus verka i oss det som är gott i hans ögon. Hans är äran i evigheternas evigheter. Amen. Nu ber jag er bröder att inte ta illa upp att jag förmanat er. Jag har försökt skriva helt kort till er. Jag kan tala om för er att vår broder Timoteus blivit frigiven. Om han snart kommer hit skall jag besöka er i hans sällskap. Hälsa alla era ledare och alla de heliga. De som är från Italien hälsar till er. Nåd vare med er alla.